Jag tror att det här kommer vara helt rätt för oss. Jag med. Det här är andra huset. Ja. Det är ingen som bor där, eller? Nej, det står tomt. Vi köper det, eller hur? Gör det. Du kommer få ta allt här hemma och med Lukas. Fredrik. Jag vet inte. Det kommer gå bra. Jag måste ju vara på jobbet, vet du. Men då kommer Kirin. Hon kommer vara här. Så det kommer bli hur bra som helst. Hej! Du vet vad som hände där, va? Vadå? Vad var det som hände? De hade inte bott där så länge när deras barn försvann. Kan någon som är där komma tillbaka? Nej, det kan de inte. Den lilla pojken som du leker med, vad vill han, Lukas? Han vill leka. Hallå? Men han är rädd för gubben. Det är han. Jag såg ett barn där inne. Vi kan tyvärr inte göra något mer. Du var död. Du är inte min mamma. Det som hände var att min fru blev psykiskt sjuk. Vi kör in snäll mot dig. Det är jävla konstigt som händer här. Det finns något i det där huset. Vad fan har du gjort?